Mansion key, står det bara. Only... Hur många timmar är det kvar? 6. Det är bara 6 timmar kvar? Ja. Klockan 1? Ja. Åh, vi kommer... Examine item. What's going on in this game? Så bara ska equipa ett bra... Hej! Va? Vad händer snart? Nu är det finare bossu. I Siren to Hero 1. Så du är då alltså Silent Hill Master for real? Ja. The final boss. Bosschefen. Det är gud. Chefbossen. Eller en gud. Finalchefen. Finalchefen. Eller chef final. Han är en typ djävul som flyger under 70 blixtar. Han ser ut som han i Tecken. Ja! Nu dog han. Vadå antiklimax? Jag kan inte ens stava till det. Alltså det här spelet har det bästa grafiken han någonsin sett i mitt liv. The extreme rendering on the PlayStation. Så, Silent Hill avklarat. Mm-hmm. Nu är du Silent Hill Master for fucking real. Ja. Yeah. Ettan, tvåan, trean, brä. Och då alla Silent Hill spel som finns. Ja, inte riktigt, eller hur? Just där. Han är så hipster så han förtränger de andra spelen. Ja, men de räknas inte riktigt. Men Mikael, nu är du Silent Hill Master och allt sånt där. Så du ska göra nu i tanken är Silent Hill Homecoming-spelet. Nej, vad ska du göra nu? Vad ska du spela? Seventh Guest. Det var det. Fast du, jag tycker du ska testa på Slender. Ja, men då får du spela Seventh Guest. Inget himla bullshitande. Inget bullshit. Nu är det asbra stämning här, eller? Ja, som fan. Det är ganska bra. Det är ganska bra. Alltså. Det är stressigt alltså. Det är lite stressigt, men det är alltså, det här kommer inte bra. Axel spelar Slender. Mikael spelar Seventh Guest. Noah spelar Fatal Frame och får lite hjälp av mig. Och Robin och Erik spelar Resident Evil World. Men ni hade klarat överhuvudet. Ah! Scary. Oh my god. Nu får jag in oss. Nu blir det ascoolt här. Okej, då har jag tagit Osaka Crest. Ska jag leta efter någonting annat? Osaka Crest. Men jag måste kissa, annars... Kolla, det är asläskigt. Ja, vad är det här för spel? Det är Death Trap. Ja, ska vi spela det? Det stod väl inte på listan, eller? Jo. Hacksfax-listan. Ja, men satan. Ja, kolla. Ah, Deathbook. Vad är det? Jag vet inte. Dog du, eller? Då vet jag inte. Va? Nej. Ja, men vad har vi bytt ut för spel? Silent Guest, för att det buggar sig totalt och bara... Kan vi byta ut det här till... Nej, det kan vi inte. Resident Evil 1 är ju classic. Ja, nej, det är sant. Men vi kan ju spela The House 3. Det är Resident Evil Storage. Oj, nu blir det hard. Men jag måste se vad som händer. Men vi hinner inte annars. Jo. Men kan du inte skita i cutscenes? Ja, kom igen. Skit i den. Jag får inte reda på vad som händer med Jill trots att jag bryr mig jättemycket. Om vad som händer med Jills bröst. Ja, stackars. Gå till elevator and say yes. Jag tycker det låter som en bra idé. Lite nissa. Alltså. Jag tror inte vi kommer klara Slender. Det är svårt. Nu hörde jag inte. Vad sa ni? Det sa att Slender valde vi ju bara för att vi inte hade möjlighet att klara ett annat spel. Ja. Och eftersom det är så här bara, derp vi väljer i sista sekund så kan vi ju faktiskt byta ut det mot ett annat lika. Börja köra Eternal Darkness då? Ja. Så, Axel, vi hittar ett kort skitspel någonstans. Den som hittar det coolaste först vinner. Jag kan ju skjuta några acid rounds. Det är lite lätt. Okej, kör jag på. Kavaj! Kavaj! Jo, du kan. Kavaj, nej. Kavaj, desu! Kavaj, desu! Kavaj, desu, nej! Kavaj, kavaj, desu! Kavaj! Kavaj! Den rösten är så obehaglig. Kavaj! Nej, inte du, Noah. Du är alltid obehaglig. Men Elsa, den där obehagliga rösten. Den obehagliga benrösten. Ja! Nej. Elsa sitter och pratar om att bränna ner gatan. Vad obehagligt. Fast du är inte så kavaj.
Alltså du... Jävla kavaj! Skeptisk japansk tjej bara, så du är inte så kavaj. Men han är kavaj! Vad var vi nu? Så jävla kavaj! Skit var så konstant! Så jävla kavaj! Du har bytt spel. Men det har vi ju sagt det. Här var vatten och ja. Men vad är det för spel? Det är Sacrificium. Ja. Kolla här. Alltså. Och du behöver inte alls en walkthrough va? Nej. Ah. Oh. Vad klarade du, Mikael? Ah. Jag klarade Sacrificium. Var det svårt? Du får det var asvårt. Var det läskigt? Vad sa du? Var det läskigt? Det var kanske den minst läskiga spelet jag har spelat. Ja, Noah, hur går det? Sista jag bossen ska är precis klara sista bossen. Ja, typ. Med bad ending. Ja. Nej, för alla vet att bad ending är fortfarande att man klarar spelet. Ni där, det här. Erik och han, ja. Robin. Så du har missat min namn säkert fyra gånger under de här dagarna. Det är en gång per dag. Jag vet inte om det är vad det tyder på. Albin Kajsa. Men hur går det? Ja, vi håller på och kör här. Ni har 20 minuter på er, klarar ni spelet? Nej, det gör vi inte. Det gör vi inte. Nej, men, så vi kommer tyvärr misslyckas med det här maraton. Det är tråkigt. Men skit i det här spelet. Vi har skitit så många andra spel idag så. Ja, fast de har ju bytt ut till andra spel. Och kolla nu, back mot back. Vi har ju bara bytt ut spel som vi inte har liksom kunnat spela. Ja, vi kan inte fuska för mycket. Men det känns lite trist att vi inte lyckas med två maraton i rad här. Axel, gör en barrel roll. Rump Noah. Mördar dig. Aj. Mikael sitter inte där. Tack. Åh, vad nära det var att du missade. En träff kvar nu då. Missa inte, sumpa inte där. Då... Okej. Nu! Ja, va? Ja! Ja! Vad dog? Vi klarade det! Sista! Episkt! Inse hur episkt! Det här är precis som Final Fantasy maratonen. Om ändå. Hur känns det att du är Alfred? Fast du inte är Alfred. Du har ju kämpat. Erik har ju gjort bäst. Jag är en heroisk version av Alfred. Ja, Alfred var sämst. Vi gör såhär last stand eftersom vi inte har in det annars. Oh, men vi måste hinna in här också. Det är inte slut än. Åh, oh, nej, här end of game. Men Noah, din dum... Final letter. Men... You came for me after all. Yay. Be sorry, I'm men, right below skynda, you. Noah! Say. I wait for you until the end. Noah, du kommer inte hinna. Kom igen då, räkna ner tiden. Kom igen. Jag vet inte vad jag heter ens, min karaktär. Men gud, hur långt ska jag springa? Flicka ja, lilla. Du, men jag ska läsa brev i 100 år. För jag är dum och ful. Men Noah, nu spring snabbare. Hon kan inte springa snabbare. Ja, varför? Och nu är det en boss till nu, här. Nej. Kolla, nu är det boss nummer två. Nej, där. Nu är det ending. Jag tror, ja det är det. Vi vet inte. Jo, det är det. Ni har väl kollat Gamefacts att det var sista bossen? Ja, det är det. Fast det där är sista bossen, det ser lång väg. Ja, det är en sista boss. Hon kommer insta-döda oss. Ja, men kan vi lyssna? Nej. Men jag måste styra. Spring! Noah! Fota henne, fota henne. Ja, jag glömde fotografera. Skulle jag gjort. Ja, men du har fel. Du måste ju klara det här. Du har... We were born together. Tryck bort, om det är gameplay efter det här, tryck bort cutscene, Noah. But we have to live and die separately. Fast lite cutscene kan man ju. Ja, men... I knew this. Det är så episkt. Det är så fort kvar! Mayu. Noah, nu är det 2 minuter kvar. We can't be together forever. Skippa katterna. Skippa katterna. Du hinner inte om det inte är. Men vi måste se det här. Ja, men om det inte är final, då har du failat. Men det är final, Mikael. Vet du det? Men ser du inte? Hon tar koll på sin syster. Varför gör hon det? För att det är Japan. Åh, fan. Det är 30 sekunder kvar på maratonet. Ah, ja, men... Du har klarat på den. Ja, kolla, det är klart. Wow. Titta, det är den här sista bossen i Resident Evil. Kolla creditsen då. Oh, men... Det är också sista bossen. No hands. No hands. Look, ma. Okej, kom igen nu då. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Noll dag. Nej. Shit. Vi failade nu, våra själar blir uppätna. Bla bla. I blame guilty. Scraping together. Vilket avslut vi fick i alla fall. Vad sa du? Vi fick ett litet avslut. Ja, det var lite kul att du klarade det där i alla fall. Too bad you. Ja, men det är alltid kul med till klimax på slutet liksom. Erik, jag klarade typ 7 spel. Klarade du 7 spel? Ja, men jag kunde... Ja, just det. Fast du körde så många. Jag klarade 3 spel. Eller du? Ja, för fan. Annars klarade jag 5. Jag klarade 1. Om man inte räknar på 7 spel. Ja, fan. Det är bra. Ja. Men jag har inte tryckt på med det i typ 3 dagar. I mitt hjärta klarade vi det där också. I mitt hjärta klarade vi det där också. Vi hade ju klart om vi bara hade kört. Alltså, ja. Den här låten tycker inte jag är så jävligt passande. Det är ju såhär... Det där är för ängst. Förresten, är någon som känner igen det här spöket? Vi kommer att... Påminner inte lite om Amy Diamond? Nej, gör det. Hon är ganska läskig, det har jag måste vara med om. Nej! Your souls are mine forever.